Det här är medlemmarna i Sundsvalls frivilliga brandkår som vilar sig i gräset utanför sitt spruthus på Väderkvarnsbacken. Det är den 25 juni 1888 och klockan 12 kan ingen i staden Sundsvall i sin vildaste fantasi föreställa sig att nästan samtliga innan kvällen ska vara hemlösa. Sundsvall är världens handelscentrum för trävaror. Och den livliga kommersen har medfört ett visst välstånd och extravaganser som lasarett, barnhus, kurinrättning och flera lokaltidningar. Det är väl egentligen bara bönderna på Stadsbergens vretar som är bekymrade. Det är midsommar och vackert väder. Men inte en droppe regn har fallit på hela månaden. Men det bekymrar inte borgarna i träpatronernas stad, lilla San Francisco. Störst i handel och sjöfart ut med hela den norrländska guldkusten och en stor exportör av spiror och spant och hyvlade läkter. Ute på rädden ligger briggar och fullriggare från världens alla hörn. Och inne på stadens förlustelseställen sitter deras befäl och diskuterar frakter och virkespriser. Det här är Knaust, en tvåvånings träbyggnad utan den berömda trappan. Och det här är Rullan, där Elvira Madigan brukar gå på lina. Det här är Tivoli, där sågverkens blåsorkestrar brukar framträda. Klockan 12.25 hörs en klämtringning från stadshusklockan. Efter en liten stund börjar kyrkklockorna också ringa. Elden är lös. Det har börjat brinna väst på stan. Skepparen på ångslupen Selånger, som trafikerar Selångersån, har av ekonomiska skäl eldat med ved under pannorna istället för kol, vilket medfört att gnistor har antänt brygghuset hos handlare Styv. Det är nu som frivilliga brandkåren rycker ut med sin handdrivna spruta. I den kraftiga vinden sprider sig elden lavinartat och medlemmarna i brandkåren börjar ana den katastrof som är omedelbart förestående. Vattenbristen och den undermåliga brandorganisationen är de största bovarna i dramat. Man slänger brandredskapen och var och en springer hem till sitt och de sina för att rädda vad som räddas kan. Sågverkens brandkårer skyndar också till. Folk från Häfners, Ortviken och Tunadal. Men inte heller deras ångsprutor förmår att hindra eldens spridning mot stadskärnan. Ett ögonvittne, Pelle Arenander, beskriver händelsen så här. Eldslågorna kastades med okristligt raseri från hus till hus. Strålföraren på Tunadalsprutan måste ha vatten från en assuransspruta oupphörligt på sig för att inte förgås i hettan. Folk tappar besinningen. Man springer in i sina hus och i gnistregnet försöker man rädda första bästa föremål. Någon kommer ut med en barnstrumpa, en annan med en stekpanna. Allt är kaos. Men affärsmännen har is i magen och medan man väntar på katastrofen börjar charkuterister och klädvaruhandlare att realisera sina varulager. På Hotell Knaust sitter fortfarande grosshandlare och skeppsredare och diskuterar trävarupriser. När det börjar brinna i knuten kommer skänkmamsellen in och säger med ett leende: "Nu får herrarna lov att gå." På 8 timmar är praktiskt taget hela Sundsvall jämnat med marken och 9000 människor hemlösa. Redan dagen efter anländer kung Oscar och ger nödhjälpskommittén 4000 riksdaler ur egen ficka. Drottningen låter meddela att hon skänker vin till obemedlade, husvilla och sjuka. Men som en mer praktisk åtgärd uppför nödhjälpskommittén en tältstad på kyrkbacken med 100 tält och 1000 bäddplatser.
Av kyrkan återstår bara skalet, men både Rullan och Tivoli klarar sig oskadda och många frågar sig vilka makter som egentligen haft det största inflytandet. Fyra människor har också blivit eldens offer. Mikael Olof Norvall fick sätta livet till under sina försök att släcka elden i en krutbod som exploderade. Men det nyuppförda läroverket undkom lågorna och det är hit som administrationen nu flyttar tillsammans med bank, post och telegraf. Och pengar fortsätter att strömma in från skeppsredare och agenter i London, Paris, Sankt Petersburg och Chicago. Självaste tyske kejsaren tecknar sig för 5000 riksmark. Vårt ögonvittne Pelle Arenander berättar vidare att hans arbetsgivare AP Sundqvist dagligen står med tårar i ögonen och rör i askan av sitt hus. Han hade lågt försäkrat och gick stor förlust. Jag hjälpte honom att ur källaren upphämta sylt och viner och drog upp en butelj och föreslog att vi skulle taga saken lugnt och dricka ett glas på ruinerna, vilket vi även gjorde. Ingenting i källaren var skadat, ej en flaska vin spräckt. Trots stora hjälpsändningar av förnödenheter är matvarubristen stor de första dagarna. När nöden är som störst skänker brännvinskungen L.O. Smith från Stockholm ett av sina stora ångkök. Och nu kan alla fattiga brandskadade, som nödhjälpskommittén kallar de hemlösa, utspisas gratis i kreaturstallarna på Finnkajen, där ångköket kan betjäna 140 personer samtidigt. Redan en vecka efter branden sammanträder byggnadsnämnden som genast kommer på kollisionskurs med stadsfullmäktige. Stadsingenjören Emil Rydbäck vill bygga en ny trästad, ett förslag som genast avvisas av de styrande. Den nya staden ska byggas i sten, hävdar man, och 1890 fastställer statsmakterna den nya stadsplanen. För 21 miljoner i försäkringspengar börjar nu en byggrush av sällan skådat slag. Arkitekter och byggmästare från Stockholm som just avslutat byggandet av Strandvägen reser upp till Sundsvall och staden blir nu ett Klondike för alla hugade byggnadsarbetare. Stuckatörer kommer resande ända från Italien och eftersom de flesta husen är försäkrade i överkant har man råd att verkligen ta ut svängarna. Man förser sina palats med tinnar och torn, takryttare, burspråk och smidesgaller. Och brandkåren får förstås en ny brandstation där Gripsholms slott får stå modell. Se Sundsvall uppståndet ur askan, deklamerar kung Oscar på sin inspektionsresa. En fågel Fenix lik i föryngrad och förskönad gestalt.